Chacha Blogger! Chacha Blogger! Vi har precis varit med om en Oppa Gangnam-style. I korridoren. Ja. Kommer upp på fruts där. Mycket fin. Galet. Ja, mycket galet. Bästa face-rappen jag någonsin varit med om. Men bästa låten någonsin. Frutta är så jävla fräsch. Superfräsch. Jag är typ semi-fräsch. Alltså, nej, du är Patrik, Patrik är fräsch. Och du är fräsch. Patrik är själv lite fräsch. Alltså, ni kan fräscha. Alltså, det är bara... Alltså, bloggen. Jag blev slagen med leprechaun i ansiktet. Syns det? Ja. Det fan vad hörde Gangnam Style i bakgrunden. Ja. Sexy lady. What the Gangnam Style. Sexy lady. Som vanligt så är det lite ofräscha till Oppa Gangnam Style. Men vi vet ju alla att alla älskar Oppa Gangnam Style. Ja, ja, ja. Du kan ju följa mig då. Det är nu. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Såja! Anne älskar Oppa Gangnam Style! Sexy lady! Oppa Gangnam Style! Men nu ska vi vara fräscha på dansgolvet snart, vi måste göra en hållning av oss.